bibliotek där man kan få låna konst. De här var väldigt populära på 70-talet, vet jag. Det är mexikansk folkkonst. Så nu är det ungefär 200 bilder i det här artoteket som man kan låna hem. Och det är en blandning av allt möjligt. Det är en och annan olja, mest grafik, teckningar, någon enstaka skulptur har vi som jag tror är utlånad. Ska jag visa dig en skulptur som jag också lånar? Den här lilla söta, den heter Flicka med docka. Visst är den fin? Vem har gjort den? Ja, vem har gjort den? Jag vet inte det. Det står på kartongen. Det står... Bryr du dig om vem det är som är konstnären eller är det motivet som är det viktiga? Det är motivet som är det viktigaste. Absolut. Det har ingenting med någon status eller någonting sånt för mig, utan det är bara att det ska vara vackert. Artoteken på de svenska folkbiblioteken är ett sätt att motverka konstlivets centralisering till huvudstaden. Här är en broschyr från den tiden. Du och konsten. Ja, det är precis det som jag menar. Alltså att det var ett försök att närma sig nya grupper. Att vända sig till de enskilda människorna och säga att det här är någonting som angår dig. Och skapa ett intresse och ett engagemang från nya grupper. Man gör reklam för tidningen Konstvännen här till exempel. 6 nummer per år och ett stort medlemslotteri och en värdefull konstbok som årsgåva. Allt detta för 7 kronor. Det var ett försök att vända sig till nya grupper och visa att här får du mycket och det kostar faktiskt inte så mycket. Jag skulle gärna vilja låna en tavla till den här Peter Dahl. Vi helt enkelt var unga, vi hade inte så mycket pengar, vi hade många barn. Så vårt stora, vad ska jag säga, nöje då var att vi gick till biblioteket och lånade mycket böcker. Och så lånade vi då tavlor för att smycka vårt hem. Det handlar inte om mycket mer än så. Tack så mycket. Artoteken vänder sig särskilt till människor i inflyttningskommuner. Övervägande delen av kunderna är mellan 21 och 40 år. Alltså det måste ju ha varit på ett annat sätt då på 60-talet när det var många som var nyinflyttade och faktiskt inte hade någonting på väggarna. Jaha, ja, visst, det är klart. Ja, men vi hade ju det här kritiserade miljonprogrammet som jag tillhör försvararna av. Ja, men på 10 år byggde vi 1 miljon bostäder. Och för oss som var födda 20 år har levt i en lägenhet med utan varmvatten, utan centralvärme, med dass där man fick gå ut på gården. Och att få ett badkar och att få centralvärme och sånt, det var ju himmelriket. Och modernt, och sen som du sa så hade man de tomma väggarna och då kom den här idén med att skapa en möjlighet när man inte då hade råd att köpa konst, att få låna det och hänga upp. Ja, men jag tycker fortfarande att idén var inte alls dum, alltså. Det var den inte. Tycker du att artoteksidén är förlegad? Nej, jag tror faktiskt inte att den är det. Jag tror att den skulle kunna leva upp igen om man liksom satsade lite på det. Ja, vad säger du? Det,